Ja, en kille som inte är född i Sverige i alla fall. Kommer långt ifrån, kommer med en bagage med allt som är lite annorlunda i världen. Gillar allt som är annorlunda. Och gillar utmaningar och det har jag hittat här. Konstigt nog när vi flyttade hit så det var lite kaos med jobb, livet och familj och allt. Så löpningen, det var nytt för mig då. Det hjälpte en del. Det är inte bara löpning, det är inte bara IT, det är inte bara familj. Det kan bli till och med lite konst. Jag gillar att måla, jag tycker det är också avkopplande och jag började springa tack vare en kollega som har sprungit eller tränat inför Göteborgsvarvet. Men att få igång kroppen och med ett sånt rutinerat sätt med disciplin, det kräver mycket annat. Och då behöver man faktiskt kontakt. Man behöver prata med de som kan bättre, helt enkelt. De som har lite erfarenhet och som är verkligen inspirerande och motiverande personer. Och det är inte många, men det finns en del. En vanlig träningsvecka för mig ungefär 80 km till 100 km plus minus. Det beror lite grann på hur mycket tid man får egentligen utav det vanliga jobb, familj. Men jag försöker få in åtminstone 80 km per vecka. Ibland mer, ibland mindre. Utan stress. Känns det något konstigt i kroppen? Eller helt enkelt, om det inte går. Inga problem. Jag försöker inte kompensera veckan efter utan det ska vara mjukt och kroppen ska hålla med. Så att det vanliga livet och träningen måste fungera helt enkelt. Då är det okej. Det hjälper en del att springa till och från jobbet. Då blir det genom den här vackra skogen. Då vill jag helst få några kilometer till och njuta, relaxa, få in det här och då kommer jag tillbaka hem lite trött kanske, men glad. Och då hinner man med mycket annat, med ett annat perspektiv. Så att då blir det 20 kilometer det dagen utan att stressa kroppen. Så att då funkar det att springa över 100 kilometer utan större problem. Det funkar. Och det känns att man flyger. Är det endorfiner som kickar igång? Är det adrenaliner? Kanske man hoppar lite, något konstigt där och här. Och så får man något i kroppen. Då känns plötsligt som att flyga helt enkelt. Man flyger, man når knappt marken och det känns fantastiskt. Man andas djupt och det är fascinerande. Och sen man tittar i klockan och så, oj, hade gått 10 kilometer. Det kändes inte alls liksom 10 kilometer. Och det är fantastiskt, det älskar jag. Det finns något speciellt i att springa i grupp. Det är det här gemenskapen, man pratar hela tiden. Det blir en chattig runda. Men det blir samtidigt vackert inspirerande, givande. Man får inspiration utav andra, man får information utav andra människor som är likasinnande, som är lika dumma som jag är. Jag är mer en flockmänniska än en singelmänniska. Så långsam ibland. I grupp funkar bättre kanske. Till och med under långa lopp. Jag försöker att hitta något som funkar för att springa tillsammans, kanske delar en sträcka eller någonting. Och då pratar man om annat. Det är det som är lite fascinerande med ultralöpningen. Man kan öppna hjärtat till något som man aldrig träffat och prata om allt i livet i stort sett. Och man hittar en vän där ute i skogen, mitt ingenstans. Jag har vänner som jag har hittat eller träffat där under första loppet. Och det är ju vackert. Jag är dålig på att träna strukturerat.
Jag går som sagt inte på gymmet för att det kräver struktur och regim och man måste skriva det på pappret nästan. Hur ska man träna och sådär. Jag gillar lite improvisation, jag gillar gå på hjärtat, gå på känslan. Så känns det bra att samla höjdmeters, då gör jag det. Då är det dagen okej för att samla höjdmeters. Ibland så kommer jag till skogen här med ett planerat backpass. Så efter 2 kilometer blir det ingen backpass. Då blir det bara att gå ut och göra något annat. Springa en runda runt Änggårdsbergen på platt asfalt och komma hem nöjd ändå. Löpningen har blivit en jättedel utav vardagen. Alltså just nu springer jag nästan varje dag. Jag tränar 6 dagar i veckan och försöker tvinga mig att vila en dag. Jag hade problem med fettman. Jag var stor, seg och tjock, 2 diskbråck, astman. Jag var nära döden flera gånger när jag var liten, till och med tonåring. Min mamma fick veta att jag hade bara några månader kvar att leva. Och 2003, när min dotter tog en kort på mig på stranden, då såg jag den där människan och det var inte okej. Helt enkelt, min dotter måste få någon bättre, tänkte jag. Och då hände något med mig. Man kan kalla det för 40-årskris eller något sånt. Men jag var äldre då. Det var 2013. Så jag hade precis passerat 40 år. Gräns och jo, det kanske var det. Man börjar tänka på sitt liv, på hälsan, framtiden. Och man ser på egna barn som växer. Och man vill växa tillsammans. Och då köpte jag mina skor. Den första Adidas-skor. De billigaste som fanns på nätet och började springa. Det gjorde ont. Det gjorde verkligen ont. Alltså varje steg var en smärta i ryggen. Alltså det gjorde... Jag vet inte varför jag gjorde det. Men det kändes rätt ändå. 2 kilometer. Jag kommer ihåg jag har sprungit där borta runt huset. 2 kilometer och sprungit in i badkaret. Slängde mig in i varma vattnet och ropade efter hjälp. Jag var död. Men nöjd. Och jag visste då att jag fastnat på någonting som var bra. Och som jag kan säga är rätt. Det har räddat mitt liv. Ja, man säger man måste kämpa. Men när jag säger att man måste älska sig själv. Det är första steget. Och det är inte lätt. Sen när man gör det, när man börjar, fortsätt bara. Och gör nästa steget, gör nästa utmaningen. Jag hittade den i ultralöpningen. Så när jag är ute och springer många timmar. Det ger något tillbaka. Fast man är helt död. Man är ner på Norrbotten. Och sen plötsligt så är man uppe igen, levande. Sen går man ner igen med energin och allting och med motivationen. Men man hittar någonting, någon gnista, någon spark inne i djupet i hjärtat och man kommer där. Man kommer i mål. Ja, kanske krypande, men och det känns otroligt. Det är så otroligt vackert. Det ultimata målet, det har inte jag. Att må bra, det är kanske det bästa. Att jag mår bättre nu som 46 år gammal gubbe än när jag fyllde 20. Redan det är jag nöjd med. Kan det bli bättre? Ja. Kan det bli värre? Säkert. Ja.
vi är här. Vi njuter av det här varje dag och vi får se vad det blir. Fasiken vad jag är poetisk alltså.